USA och Trumpadministrationen. De pekar på Kina som roten till det onda och den amerikanska antagonisten nummer ett. Kina och sin sida håller upp flaggan lite grann i det spelet, men i huvudsak i akt och mening så gör de någonting annat. De pekar på vad vi brukar kalla för, precis som Peking har gjort, att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är det sista myset det här året. Och det har varit mycket händelserikt år. Och eh, nu är det onsdag, den 30 tolfte. Och då, då är det dags för onsdagsmys. Och först som sist så säger vi stort tack. Ni är fantastiska. Det blir bara bättre. Vi växer organiskt, vilket är nödvändigt. Det är alltså viktigt att folk förstår och i takt med att vi växer så ökar förståelsen. Vi är djupt tacksamma för att ni ser till att vi växer alltså. Ni sprider det här vidare. Ni delar information från hemsidor, bloggar och Youtube-kanalen och eh, ni följer oss på Telegram också och eh, det har en bra effekt för då får vi liksom en liten Ja, järnvägspunkter som Krylbo i familjen tufft tuff, ungefär. Men det är jättebra i alla fall att ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen och att ni stöder oss på Swish och Patreon. Det kommer vara oerhört viktigt i vad som kommer nu, för det är många bluffar i de här sammanhangen som kommer att exponeras för just vad de är och då kommer vi behöva sätta en ännu högre hastighet i vårt upplysningsarbete. För det finns inte just många andra som gör det vi gör. Man pratar inte gärna om den djupa staten och att det är som idag myntades uttrycket av någon mycket förtjänstfullt i regeringssondlandet. han? ja där fick ni till det. Det är bra, lite göteborgsk men fan ändå, så alltså, klockrent. Jaja. Och det här går ihop sig naturligtvis. Det blir naturligtvis en på första dagen, men den första så blir det ju också ett mys. Och ja, det lär jag ha hänt lite till dess om vi säger som så. Det kan vi vara helt övertygade om. Men det här kokar ju ihop som alla kan se. Det är otroligt att se hur mycket ni förstår mer än för oss som upplevde det här för bara några år sedan. Alltså för oss som upplevde det här för flera decennier sedan. Så, vad kan man säga, det var lite ökenvandring där ett tag. Det, i, I det här sammanhanget, det här trodde man nog inte att det skulle bli så här mycket. Å andra sidan så trodde man ju att det skulle ha vänt för länge sedan då också. Men det var dåligt omdöme helt enkelt. Man förstod som vanligt inte hur illa det var ställt. Det är oftast så med olika uppgifter, man tar sig an dem därför man inte riktigt förstår inbörden av dem. Och ja, som sagt, det handlar ju som alltid att inte ge upp, att eh, bita ihop. Att vara trägen, flitig och engagerad och hålla humöret högt. Det är viktigt och jag är jätteglad för att ni gör just de sakerna hela tiden nu. Det är fantastiskt att se, det ska vi säga. Vi kan väl börja lite i USA, Du säger säga att vi börjar med Kanada och Venezuela. Här har vi ju en evig följetong med Nynäs Petroleum och det statliga oljebolaget i Venezuela. Det här kontrolleras alltså genom ombud och den här ombudsmetodiken är numera välkänd till och med så känd för det amerikanska utrikesdepartementet att man omnämner det att det hjälper inte att ni håller på med de här varianterna, för det här kommer tillbaka. Det här har vi skrivit om i många år då. Och och som sagt, Venezuela har den telekominfrastruktur de har och de har dessutom en kraftförsörjning de har. De har kopplingar till, ja, vad ska vi kalla den för, en liten samarbetsgrupp i Latinamerika som har grundats av Canada och Cynthia Freeman. Och då kan man väl säga så att redan där måste man ju nästan anta att det är något som är lite märkligt eftersom Kanada inte ligger så där riktigt i Latinamerika. Ligger ja, stenkast utanför gränsen då kan man väl kanske säga. Om man vill vara violblyg naturligtvis. Och det är ju återkommande då på det viset att i bakändan och i utkanterna så figurerar Ericsson-intressena. Så är det och eh, man kan väl säga så här att Ree dominerar den djupa staten helt säkert och det kommer vi tillbaka till ett antal gånger under det här myset. Det är ju naturligtvis så att det här drar ju ihop sig allt mer och nu är det konvergerat. Oj, som det är konvergerat. Vi eh, får väl nästan anta någonstans i det här att eh, det, ja, vad ska man säga, det sticker lite runt halsen på de förtroendevalda. Så kan vi säga, de har stackel på sig. Det är sånt koppel eller sånt här halsband med strypfunktion och taggarna inåt. Det är därför de gör alla de här tokiga utspelen just nu. Det är inte så att de använder sitt... De har ju naturligtvis dåligt om dem eftersom de har hamnat i den här situationen, men lika fullt är det inte riktigt så dåligt så att det är särskilt trovärdigt att det är så här bottenlöst, värdelöst, jävla korkat som de hela tiden visar prov på. Och det går väl igen under en återkommande räcka med händelser nu då. Det kan vi se hur tydligt som helst. Och ja, det är väl så att i befolkningen av åsikten att ledarskribenter och politiker är kompletta fullblodsidioter så kommer vi förmodligen inte har så lätt att komma överens med dem och det kan man väl tänka sig. Det kommer få plats en och annan bankir, en och annan jurist och eh, ja, det är väl de ungefär som har någon form av, eh, vad ska vi säga, inställningsförändring hos befolkningen att vänta till sin gärning. Då har vi väl i alla fall varit snälla när vi säger så. Det kan vi väl tänka oss att rätt många kommer att tycka det är rätt tråkigt. Då kan man ju tänka sig också att det kommer att vara väldigt, väldigt tråkigt för Magdalena Andersson att gå och handla på affären. Eller Carl Bildt eller någon annan i de här sammanhangen som har gjort som Dan Eliasson kanske. Vem vet? Rätt av Stefan Löfven, statsminister. Det kan ju vara så. Vi kan ta det först som sist också. Man är alltså inte alls road av den här, den här typen av verksamhet som vi bedriver. Och det här har vi sett prov på förr, eller som mormor sa, det namnet Göran Persson har vi provat förr, det var inte så lyckat. Men inte riktigt det, utan på 1930-talet så fanns det ett antal så att säga mer frisinnade människor som i alla fall inte släppte förmågan helt och hållet bara för att Per Albin Hansson lo lovade fläsk, margarin och folkkonjak som Karl skallade skaldade då i mutor. Det fanns några stycken som höll i sin moral och hade lite heder i så måtto och en av dem var Willem Oberg och eh, det här var ju inte där jättelyckat. Och Rid fick inte fick inte exempel tryckas i Sverige, den fick tryckas i Danmark. och eh, Ja, men Ville eh, Moberg kunde man inte ha springande lös sådär hur som helst. För han började ju ägna sig åt det här med... Ja, som vi var inne på förut var han inne på det här med Keynes och Haiby-affären till exempel det var, Men det är en annan, lite annan fråga. Men han var i alla fall rätt så rabiat när det gällde det här med korruptionen. Och det kan man ju tycka faktiskt är bra, det behövs ju sådana människor också eftersom den stora massan är så att säga rätt så lättsåld. Ur ett moraliskt perspektiv. Den själsliga kompassen, eller förlåt, den moraliska kompassen räcker inte tillräckligt långt ur ett orienteringsperspektiv med sikte på framtiden och långsiktig hållbarhet. Det gör inte så kortsiktig nytta, har en tendens att börja trumfa över med tiden. Av så att säga, intellektuell, och grunden är intellektuell lättja är det helt enkelt. Och eh, i alla fall så tyckte Per Albin att det här med Ville Moberg, att han skulle åka runt och hålla föreläsningar och föredrag, det var en sällsynt dålig idé tyckte jag. Per Albin. Så han, han såg till att Ville Moberg fick faktiskt inte hålla några föredrag så, på Folkets hus. Och häpnadsväckande nog så har det börjat smygas sig in en ny liten farsot i Folkets hus-sammanhang. Det har gott, nämligen uppstått ett nytt ekonomiskt fenomen. Någonting som vi väljer här i att i sann ja, skoleanda eller på bankprosa då säga att eh, det har blivit någonting som vi kallar för eh, hyresprisinflation. <laughs> ja det visar sig att Folkets hus de börjar höja hyrorna och inte så där exakt lite grann. Nej, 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 nej. Mycket grann helt enkelt. Och det kan man ju tänka sig. Det är ju naturligtvis bättre att ha hyresgästfritt. Om det finns en massa ambitioner i svang ute i samhället som har tänkt sig att ägna sig åt folkbildning. Det tror väl någon det. Så det blir alltså inte i Folkets hus lokaler de här eventen kommer hålla till i någon särskilt stor utsträckning. Det kan man nog utgå ifrån, i alla fall till en början. Och ja, därför kan det ju så att säga vara bra att kunna använda sig av privata hyresvärdar då. Men de brukar ju så att säga ha en benägenhet att ta lite mer betalt för den verksamheten. Så om ni förstår hur det siktas ungefär. Men i alla fall så det är ju väldigt, väldigt märkligt då med hur det här hela tiden går igen och det kan man väl säga så här. Det är var och en i sin egen lyckas smed men går man i cirklar tenderar det ju att inte bli så stora förändringar. Och Har man redan givna förutsättningar när man går i de här cirklarna som man inte vill ha rubbade, ja, då är man ju inte sin lyckas smed i alla fall, men även om man faktiskt tror att man är det, så är det ju inte så. Ingen blir lika glad av att öppna en julklapp som man vet vad det är, finns inuti. Så man blir av öppen julklapp som man inte vet vad det är inuti om det är någonting positivt. Så är det bara på sikt. Vi har en hel uppsjö med olika idéer om ja hur man ska rädda olika saker hit och dit och återigen i grund och botten är det så här. Icke produktiv belastning är vad det är. Vi kan inte ha liksom bara banker, bara frisörer, bara det ena och det andra med alltså, icke produktiv verksamhet. Det går inte. Det finns inte på en karta. Det måste finnas realvärde produktivitet, så att säga skapande, förädlingsvärde. Det måste finnas och det, det måste så att säga, vara den bärande delen i allting. Och ja, vi återkommer väl till det här, och vi ska ta det lite på nästa föreläsning då, när det nu blir av. Men vi har inga som helst idéer om att det här spektaklet håller särskilt länge till när man så att säga, börjar bete sig som man gör nu från myndigheterna och politikernas sida. Det här är inte trovärdigt, det är skrattretande när så att säga, hela den socialdemokratiska partiledningen lyckas med konststycket att bli det på mobilkameror när de är ute på stan i affärer som säger till alla andra att de inte ska gå i. Det där är föga trovärdigt. Och anmärkningsvärt var väl snarast då att ja, han Dan Eliasson åkte till <kör> Mallis, eller om det var, vad det nu var, istället för att åka till Thailand som han har gjort så många låtar eller gjort någon låt om i alla fall. Och det något som någon skrev förtjänstfullt också. Det problemet var ju egentligen inte att han åkte dit och till Mallis utan problemet var att han åkte tillbaka och så kan man ju faktiskt uttrycka det. Och det, det är dessutom sant alltså. Men, men nu har vi de vi har så länge, en stund till och då får vi hantera det. Genom att upplysa befolkningen om att det här är kanske ingen bra idé att fortsätta med utan vi, vi måste nog byta spår lite grann. I den delen så måste vi nog tänka oss att vi får göra. och eh, Umeå vill ha en institution för mänskliga rättigheter. En fantastisk grej alltså. Att lägga ett statligt verk för mänskliga rättigheter i Umeå. De har ju förvisso ett ganska så fint laboratorium som pysslar med genteknik och sådana grejer. Så har de ju dessutom, ja, ett, eh, vad ska jag säga, ABC-hållet, med en strids... En skola, en militär enhet då, för de håller på med ja, radioaktivitet och, och biologisk krigföring och kemstridsmedel och såna här grejer. Det ligger också en där i anslutning till det här, passande nog faktiskt. Det är otroligt konstigt. men och, De här fick ju Nobelpris, de här som hade hört till det här Umeå universitetet också. Det ligger också där då. Och det är ju såklart passande. Det är kallt också där uppe. så det ska man väl inte heller glömma bort då i den här sammanhanget Och eh, ja, det var ju i början med USA vi sa här och vi får väl koppla in oss på den här smällen då i Nashville. Och eh, ja, det har ju varit lite olika bud kring det där och vi har skrivit om det här då redan 2018 skrev vi om de här städerna som det här handlar om. Det här är någonting som heter Fairview-projektet då och det är då någonting som AT&T och NSA har hållit på med för att samla in metadata och samla in alla annan möjlig data också. Och det här har man hållit på med sedan 87 då och utan att för den skull anklaga någon för det ena eller andra kan vi säga så här att det var väl ungefär i mitten av 80-talet där någonstans som det lanserades AXE-växlar på bred front efter man hade installerat dem i Kina till exempel för att kolla på med fjärrstyrning och fjärravlyssning och såna här grejer. Kineserna blev ju lite sura för det där, men det, ja, det är ju som det är, helt enkelt. Man jobbar in sig hårdare i Kina sen också, så kan man ju säga i någon mån. så kan man säga så här, det gjorde man ju faktiskt inte egentligen. Utan för, om vi säger så här på 1800-talet och opiumkrigen och så här. Då får man nog anse att det var ännu kärvare miljö i Kina i valet den djupa staten än vad det är idag. Och för att hålla folk på mattan då så körde man in knark och knarkade ner i befolkningen. Så att det inte skulle bli en massa konstiga idéer om uppror och sådana här prylar. Men hur som helst, det här historien med Nashville är ju lite anmärkningsvärd och den innehåller naturligtvis fler parametrar än vad vi känner till i det här. Det vi vet är att på adressen finns alltså en sån här Fairview-anläggning den i sin tur är någonting som ligger under underrättelsetjänstkollektivet och de här avlyssningsfunktionerna. I det här fallet så måste man hela tiden hålla en grundläggande grej i minnet. Det får man inte glömma bort faktiskt. Och det det lilla förhållandet från den 10 november 2019 så kontrolleras inte längre Ericsson, enkom, eller, eller Eriksson. då. Och Då kontrolleras inte de enbart av så att säga Investor utan då finns även amerikanska justitiedepartementet inkopplat i det här. Och det är naturligtvis inte alls av någon slump utan det finns en klar tanke bakom det då. Ja, och hur ska man då säga? Det är många saker som är beroende av varandra och det är återigen det här gamla vanliga. Det är en massa Parallella perspektiv så här och det är de i sekvenser och de här ska så att säga korrelera i händelseflöppen för att kunna skapa nytta då eller synergieffekter som man säger i de här sammanhangen. Och det här är, så att säga, kräver en rätt så rigorös planering för att kunna hantera. Och eh, naturligtvis det är avlyssning som är grejen i det moderna kriget och informationsrörlighetskontroll och då är ju telekominfrastrukturen hur avgörande som helst i det här. Den vinner man krig med. Så enkelt är det, för har man opinionen med sig då kan man göra vad som helst. Har man en mot så kan man inte göra någonting. Och de här 5 procenten kinetisk militär verksamhet, de duger helt enkelt inte till att vinna något krig med i det moderna samhället. Precis lika lite som att engelsmännen kunde hålla kontroll på Indien genom att skicka dit tillräckligt mycket soldater. Det går inte, utan då måste man hålla sig befolkningen felaktigt informerad och i tron och uppfattningen om att det här är egentligen några andra indiers problem och så kan indierna slåss med varann istället. Som sagt, den neutrala partens stora fördel är alltså att inte bli inblandad i konflikter och kunna tjäna på de båda stridande partners föravanden Det är modellen alltså i det här. Och det är som sagt, det ska man helt inte tala om att man håller på med. Och det mest givna, så att säga, valspråket i det fallet borde alltså följa bli att verka utan att synas. Det, blir, det, är ju inte sådär. det här är ju mer som en öppen bok då. Sen kan man ju säga att Eftersom eh, vi skulle prata då om Ratatosk idag då, eller Ratatorsk i det här fallet då när Ri är på fallrepet. Och fallrepet är ju också en sån här lite sjömilitär, eller ja, i alla fall maritim företeelse då. Och eh, det är mycket som går igen och för alla som har varit på Bayer någon gång i tiden då, eller nu Amfibieregementet, vet ju det att det, här, det är roligt system med byggnaderna. Det är intressant. Och det, som liten pojke funderar man ju mycket på varför de hade hett det så därför? förr. med de här böckerna om gudarna liksom. Vad var det för tanke med det här egentligen? Ja, och en del är ju mer roade av det där med sjömilitär utbildning än andra. En del är närmast besatta av det på något vis. Och anser det vara oerhört fint och så. men... Ja, det är värt att notera och sen kan man ju fundera på varför det kan vara så och så vidare då. Och ja, innan järnvägen kom så var det ju sjövägen som gällde då. Och ja, i sanna mina ord om inte man misstänker att det finns någon som har flaggor på taken till och med. Och Vad det kan bero på när man tittar lite närmare på det. I USA är det naturligtvis oerhört pressat ett oerhört pressat läge just nu. och Det är många saker som förefaller var liksom, att ja, det där är åt helvete, och han är förrädare och den där är dålig och så vidare. och, och Det är lätt att, att, att få det intrycket. Och vi ska väl säga det först som sist, när vi sa att Mitch McConnell har en kinesiska till fru. Och det, är, det är ju sant då, men, men sen är det ju så här också att Xi Jinping och Jack Ma, till exempel eller Neil Shen, De är ju inte riktigt så att säga, konsistenta i sin verkansriktning. Så kan man ju säga. Det är ju inte så att den kinesiska befolkningen gynnas lika mycket av Jack Mas verksamhet som Jack Ma gör. Nu är det ju inte lika roligt för Jack Ma när man har börjat granska Alibabas Babas förehavanden ur perspektivet av att det är monopolverksamhet och där kan man ju tycka då att det är klart att det är billigt och vem som helst kan ju förstå liksom att det här, kan ju, det stämmer ju inte eftersom i, i den hårda, slutna kommunistdiktaturen så har man privata monopol. Nej men, det, det, det är konstigt. Det, det, det stämmer ju inte riktigt. Finns det många privata monopol i Nordkorea? Det vet ju inte vi eftersom vi inte vet någonting där utan Eftersom allting vi vet har vi fått från, så att säga, de intressen som vill ha det som det är helt enkelt. Och eh, det är klart att det är mycket på gång ur eh, Pandoras ask nu. Men för att komma tillbaka till Mitch McConnell kan vi väl säga så här. Det kan ju mycket väl visa sig så här att eh, Mitch McConnells fru kan ju ha varit en väg in i den amerikanska djupa staten från Kina. Alltså inte på Ringhs sida då, eller Investors sida, utan emot det här. Det måste ju spela dubbelt dubbelt nu alltså, eller dubbelt dubbelt. Det är ju så och eh, det är lite lustigt då när vi tar upp det på det viset, därför just idag kommer då ja... En rätt så väl tilltagen artikel får man nog ändå säga alltså. Om herr Filby och de kopplingar som förelåg i det. Men vi kommer tillbaka till det. Ja, I alla fall det på tal om dubbel dubbla agenter alltså, Så är det ju just så man arbetar i de sammanhangen. När man upptäcker att någon är spion för någon annan. Då säger man inte till den. Kom hit, nu ska du sitta och finka liksom. Det säger man ju inte. Utan då säger man så här, Nu är det vår. Nu äger vi dig. ja och annars, och innan man förberett, förberett en trevlig konsekvenskarta för vederbörande då, som, eller ja, till och med preferenskarta skulle man kunna säga, som vederbörande har att förhålla sig till framgent då. Och det är ju inte ovanligt att det blir så att, eller inte ovanligt, ska inte vi säga så här, men det händer ju i vart fall då att han åker fast en gång till på andra sidan och sen kan det här pingispelet hålla på en stund då till någon bedömer att nu måste det få ett slut. Så då. Det kommer inte att bli mindre dramatiskt och eh, ja, vad ska vi säga? Covidiotin är ju vad den är och eh, den är ju till 100% syftande till att skapa en förklaring till det ekonomiska haveri som egentligen beror på att det valutafinansiella systemet, alltså systemet med pengar, är skuldmättat. På grund av det tillväxtkrav som finns inuti och den räntekostnad som ackumuleras. Och det är ju ett faktum som ingen politiker eller bankir vill kännas vid. Därför då kommer ju alla att ställa frågan, men vad fan har ni inte gjort? Hon ni har vetat att det här skulle rasa, varför har ni inte sagt något? Varför, varför har inte vi fått veta det? Om vi har gått på universitetet i massa år och för att läsa ekonomi och sådana här saker, hur kommer det sig att ingen sa det här? Det är ju en fråga som de blir tvungna att svara på och det duger inte. Det, det, det kommer de aldrig kunna göra, så det, det alla fattar ju varför. Det är bara så, de har gynnat sig själva. Det är egennyttiga svin, rakt av, grisar. Det är det Det är inget annat. Och sen kan de skylla på sin jävla dumhet bäst de vill. Liksom. Det hjälper inte. Det blir lika illa i bakgrunden för alla andra i alla fall. Då hade de åtminstone kunnat ta sin Mats ur skolan tidigare och säga, jag förstår inte det här. Jag begriper ingenting. Men icke då. Utan nu är det in i kaklet som gäller och sen ska man då försöka göra gällande att man inte begrep någonting av det. Sen har vi det här. Då kommer ju den här vaccinhistorien då. Och återigen, vi lägger väl inga, så att säga, rent medicinska aspekter på den där delen eftersom hela prylen är ju liksom någonting annat än vad den har utgett sig för att vara. Och, och redan där vet vi ju då någonstans att, ja men och själva syftet med hela den här grejen är ett annat. Jag menar, hur stor är då chansen att det här egentligen är liksom, vad, vad är det vi ska behöva ta hänsyn till i den saken? Även om man så säga, kan då motivera det ur då, så att säga, det biologiska krigföringsperspektivet och säga då liksom att det går ju åt en massa människor för vård och så vidare och det är kostnadsdelen då man säger så här. Och därför kan det här ha sluppit ut. Men det är fortfarande så mycket ja, så många parametrar som är så tveksamma att det liksom inte är någon stor idé att lägga ner sig på den delen. Det är inte det. Och när det här nu i andra länder har kommit längre här nu, för nu är det ju munblöja på här i landet. Va? Och den överhetsskygge svensken, alltså den ynkligaste av alla ynkliga jävla varelser som är rädd för myndigheter. och ja, i, i, istället för att tänka själv så litar den på vad myndigheterna säger. Så alltså ingen, tror jag, att... Eh, ja, så att säga låter bli att ljuga. Eller ja, det politiska etablissemanget. Det gör de. Men det är ju uppenbart. och så ju uppenbart och säger nu ska ni göra så här. Nu ska, så gör de tvärtom. Ja, men det är ju i och för sig nu för de är tvingade. Men det är ju icke desto mindre. Det är ju ingen som har skickat ut dem och ett dödsuppdrag direkt. För att köpa reservdelar till apparater eller hyra skidpjäxor och allt vad de håller på med eller och så vidare. Det är ju bara som det är det här. Och framförallt då, det är ingenting att vara rädd för. Och just den här rädslan, det är liksom den svenska ynkligheten. Det finns någon slags förväntan om att någon annan ska komma och ta hand om en. Det finns inget, det kommer inte finnas. så. Alltså, om man nu accepterar det här samhället som det är och man säger så här, vi tycker att det här systemet är bra. Okej, okay, då måste man acceptera så här. Det här systemet per mekanisk funktionsmässig definition då, vad gäller då, i alla fall det valutafinansiella systemet, det fungerar så här. Allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Man måste fatta det. ja Det är eliminering som gäller där alltså. Det är bara så. Det är eliminering av några längst ut på kanterna hela tiden. Ja, och all nytta ska säga, samlas mot toppen på en pyramid eller vad man vill kalla det för, eller kon eller whatever. Och, och redan där måste man ju faktiskt förstå att det här systemet gynnar ju inte mig som individ, som främsta syfte. Det är bara så. Och de här människorna som är Uppenbarligen framröstade för, av oss då, eller befolkningen, uppenbarligen framröstade, de, deras främsta syfte är naturligtvis att vidmakthålla det här systemet och dess roll så intakt som möjligt, för att gynna dem som gynnas mest av systemet. Det är liksom inte på något annat sätt. Det är bara så faktiskt. Ja, och eh, när man börjar i de här vaccinsammanhangen, då händer det ju allt möjligt. Och, jag menar, ur ett historiskt perspektiv så kan vi ju konstatera att vaccinindustrin kanske möjligen inte är den mest ja, humant inriktade. Så. Och alla tokigheter som finns kring den där delen, det är ju någonting som... Det håller ju inte sträck någonstans. Och Man ska väl säga så här att det är ju inte långt kvar till dess att det, alltså det etablerade läkarskrået kommer få löpa med journalister, och jurister och ekonomer i det här. Om de inte skärper till sig nu alltså. Det går inte nu i det här läget att sitta och tänka på sin lön. När pengarna havererar. De spelar ingen roll då. De är helt meningslösa. Ja, och, och ju mer vi får ordning på det här, desto mindre friktioner blir det i den övergång till det som ska ja, komma skall då. Vad vi nu lyckas få med oss folk att acceptera att det ska vara. För det här håller inte av sig. Det, det här går inte på något annat så det, Och man, man snackar om reset hit och dit. Ja, men det går inte att resetta alla skulderna. Det går inte. Då åker bankernas balansräkning, då åker hela banksystemet rakt av. Det bygger på skuld där, att hålla människor i skuld. Och Det är naturligtvis oerhört svårt och så att säga, överväldigande att konstatera det här. Vi hoppar över till Kina lite, för det går ju i vart annat eller i varandra här. och eh, Lite färgläggning har vi ägnat oss åt. Och ja, vad ska vi säga? Josef Tsai. Ja, nej, men det är väl en speciell lirare. Han bildade Alibaba tillsammans med Jack Ma. Han eh, slutade på jobbet helt enkelt, han hade innan. Det, det var på Investor. Och eh, innan dess så kom han från Salvan Cromwell, vilket kanske beskriver vem det var, eller vem det är som egentligen bestämmer över Sullivan Cromwell. Om någon minns att bröderna Dall faktiskt var ägare till den, stora ägare till den advokatfirman på den tiden det begav sig. Och som sagt, de här knutarna, de håller i sig, eller de här kopplingarna och som vi gick igenom på föreläsningen, vi återkommer till det där, den var så att säga avvägd för att mäta in de här sakerna i stora delar. Och det visar sig vara en ganska bra bedömning. Och ja, naturligtvis, Josef Sai, han, ja, han är då medborgare i Kanada och han har naturligtvis kopplingar till någonting som heter Dominion Toronto. Det finns det fler som har om vi säger som så. Det är en bank alltså. Ja, och det finns investeringsfonder i det här också. Det här är som sagt inget jättekluster och det är inte särskilt svårt att komma i mål med det heller. De, ja, vad säger man? Nu försöker de då med att även om man är vaccinerad så kan man sprida den här smittan. Aha. Ja, det var väl kanske en överraskning för vad vet vi? Det var väl konstigt sagt ändå. Och det kunde inte bli dummare tyckte vi då. Och mycket av de här grejerna, det är ju så att säga jättekorkat nu helt enkelt när det går ihop så här. Man ser ju hur allting annat runt om förhåller sig här. Vad det pekar in mot för någonting. Och här är något, ur något enskilt perspektiv, att påstår att nej, jag kommer inte alls därifrån omvärlden ser inte alls ut i sina utvecklingsriktningar. Fast alla kan se att det är så. Det är liksom, det lilla barnet med sylt upp till öronen liksom. mm Ja, och eh, Swedbank fryser då vitryska konton i Litauen. Ja, det var väl käckt Det var väl inte de enda kontona man fröst där. Men man får väl säga så här att om det gäller ja, att göra någonting mot det här gänget i huvud taget. då kan man säga så här. Har man inte känt på kraften i det? som man kan protestera när de upptäcker att man håller på med det man gör. Då är det klädsamt faktiskt att man... Om man har till exempel inte ett fast jobb i stat och kommun kvar om man har någon större betydelse i så att bekämpa den djupa... Det finns liksom inte på det viset. Det är inte så att en sån som Philip Reinfeldt saknar inflytande över, så det Saknar... Det hon. har fortfarande inflytande, helt garanterat. I, i landstinget. Det finns ju bara inte alltså. Det, det alltså... Gör man någonting värt namnet här, i de här sammanhangen, ja då... då får man känna på det är också, konsekvenserna av det. Det är helt säkert. Men det är därifrån det gäller att ställa sig upp. Resa sig och gå vidare. Köra på. Det är inte när man blir utslängd från Facebook man ska sitta och böla liksom. Att man åkt ut från det ena eller andra. Det finns ju inte. Det är bara att hålla käften och köra på liksom. Man, får, man har de medel man har och de står till bud, Så inte, Inga andra står ju till bud, Så Då får man väl köra då. När man faller så faller man med fast blick mot sin fiende. Stolt i förvissningen över att ha gjort vad man har kunnat göra. Är det så jävla svårt att fatta? Nej, det är det faktiskt inte. Det klarar alla att förstå. Det handlar om att man inte ska ägna sig så mycket åt självömkan helt enkelt. De här ja, idéerna man kommer med då från Timbro och så vidare då. och Det är ju rena tramset och det kommer skockvis med sånt där skit nu. En del är så dumt så man inte, ja, jag vet inte vad man ska säga. Det kommer tillbaka till det också. Det handlar alltså om att konstruera en opinionsbildningsmässig escape code, alltså en trolig, trovärdig flyktväg. Och för att dölja det faktum att valuta det valutafinansiella systemet havererar ekonomin på grund av skuldmätnad Det är ju liksom inte, det här är ju inte, det är, inte, det är inte en hel föreläsning att rabbla upp det där, liksom. det är ju bara ord. Och det kan inte vara så svårt att lära sig det där. Och hålla det för blicken när man ser olika saker. Varför säger den där så där nu då? Ja, och eh, ja, Donald Trump är 2020 års mest beundrade människa, men han fick stryk med 6 miljoner röster av Joe Biden ungefär. Visserligen hade Donald Trump fått mer än röster än någon annan president tidigare, men det rekord som Joe Biden satte, det hette minsann duga. För övrigt var det bara 6 i den här Gallup-undersökningen som tyckte att eh, Joe man var något att ha. Ja, en fingervisning om vad det egentligen är som händer. Men det här måste så att säga sättas ur rätt perspektiv. En intressant Detalj det är ju att först prata alla som de ville, sen fick vi yttrandefrihet då kan vi säga. Det är ju en sak sådär. Men sen så kan man säga, sen ja, kom ju censuren då, då också. Och ja, vad gör man där? Man granskar information alltså. Eller faktagranskning kan man säga då. Mm. Fakta behöver ju inte vara fel bara för att den har utlämnats. Så är det också. Det ska man tänka på, för det här är en otroligt så att säga, sofistikerad lek ur ett språkvårdsperspektiv. Det måste man också tänka på och det har man inte så att säga, glömt på Arsenalsgatan 8. En anekdotisk grej när vi ändå var i Kina är den att eh, kronprinsess Paret, ska vi kalla dem för då, då, för att hålla på formerna lite. Figurerar på reklamskyltar för olika bostadsföretag eller då motsvarande då, säljer lägenheter. Och det där är lite intressant och inte kanske helt så ovidkommande som man kanske först tror. Alltså att man skickar ner kronprinsessan till då Libanon för att prata med Hariri, det har naturligtvis klara politiska undertoner alldeles efter, att, eftersom Hariri just har kommit ut från, ja, i fängsligt förvar hos MBS, eller Mohammed bin Salman. Det är en sak, liksom. så det, det är klart att någon form av politisk verksamhet bedrivs det ju här och, och det, det kan man väl tänka sig att ur ett historiskt perspektiv så är det inte svårt att se att det är på det viset. Det var ju till exempel en anfader till kronprinsessan som räddade Ja, enskilda banken då undan de konsekvenserna av spekulation man hade gjort i samband med vissa järnvägsbyggen då. Och så vidare. Så det är klart, man har varit på bollen sedan länge i den här frågan. Och ja, det finns ju citat på vad som har sagts och så. Så det är egentligen inte mycket att diskutera om i den delen heller. Men vad man i dagens läge kan konstatera då, att det finns ju de här som vi tog upp nyss då, alltså ja, Jack Ma och så att säga TikTok-gubben där, Nilshem. Och det finns en skock till också som finns inblandad runt de här Dominion-företagen då. Och eh, de där det här har nästan köpts av kinesiska intressen då. Där affären har förmedlats genom UBS, alltså UBS är egentligen då Varborg-banken då. Och det är samma Varborg-bank då i grund och botten som det handlar om på sidan 194 till 197 i Statens offentliga utredningar. 9, 20, Är det? Och ja, vad ska man säga? Det är också gamla kontakter som sitter ihop på det här sättet som vi gick igenom på den här föreläsningen. Om man kommer ihåg det där lite grann så där så ska man se att det blir betydligt lättare liksom. Att skönja mönstret. Det är, alltså det, är ingen, det här är inte isolerade Företeelser som inte har med varandra att göra. när de sitter ihop så här hela tiden. Och Det är det man måste lära sig att läsa för att kunna förstå den här större bilden och vad det egentligen som sker. Eftersom de här människorna, de är ju kända för många saker. Men kortsiktig planering, det är inte en av de sakerna. Helt enkelt. Det är helt säkert alltså. De kan räkna. Det kan man utgå ifrån alltid. Och det är bäst så. Vi har som sagt pratat om att det skulle bli Yggdrasil idag och det är ju då den mytologin och det här livets träd som står där. Och där finns det då en hel del så här lite, ja vad ska vi kalla dem för? Trevliga varianter och, ja så att säga. Jag ska bara ta upp den här nu då. Det här faktiskt är faktiskt roligt. Den är fan tjusig. Här, jag, hade, jag hade inte hört den här. Alltså. Jag har hört här, många saker faktiskt, men den här hade jag inte hört. Jag ska läsa för er. Och eh, Det är eh, en riktigt tjusig vers. Om jag nu hittar den här. Då, den där är den. Här är den. Så. En i sitter vid Yggra, Yggdrasils fot. De flesta anser han vara en tok. Men Nornornas vävstål han känner så väl. Han varn blivit av deras ständiga gräl. Han undrar med vetskap från kunskapens brunn hur gudarnas kunskap kunna bliva så tunn. För människan skapades inte som träl, ej att förgöras av inbördes gräl. Nej, gudarnas avbild, de formades som, för att slutligen sitta, till gudarnas dom. Det är lite bra, och det kanske vi skulle ta fasta på lite mer här. Det är fler än vi som så att säga, använder oss av den här fornordiska mytologin som, så att säga, ja, vad ska man säga, håll, hållpunkter i, att orientera lite efter den. Därmed är det inte sagt att vi tror på att det är åskan och de här grejerna, det har vi sagt förr alltså. Men, men, det är naturligtvis, det är ju en handbok i, så att säga, befolkningskontroll, och styrmedel, styrverktyg alltså. Och <hör> det är ganska bra och känna till då och dessutom är den här så att säga, tankemodellen, eller om vi ska kalla den för det, den är ju översättningsbar då eller apicerbar på de flesta religioner. Och Det är därför man den här, den där, då, så är borta ibland. Och Man måste ta sig och fundera. Om man läser Johannes evangeliet till exempel så ser man ju faktiskt att den här kan ju ha tänkt faktiskt en hel del andra saker om man läser lite noga och tänker efter. Och det är ju någonting som är viktigt i de här tiderna nu alltså. Att så att säga ta upp farten själv i självbetraktelsen och ompröva sina egna och värderingar. Det är ganska bra. Det har ju blivit jättekalanka här med, så att säga, lögnerna de kommer ju, de finns ju öppna nu. Man säger någonting på TV4 till exempel om man säger att intensivvården full och patienterna skrivs ut och så kan man då få ja, tag i dokument då om hur det här egentligen ser ut redovisningsmässigt inuti med antal patienter be under behandling och sådana här grejer. Och det är ju inte så mycket att be för på det viset, det är ju flagranta lögner rakt av som man håller sig med. Här. Och här. Varför ljuger man då på TV4? Ja, det är för att hålla uppe det opinionsbildningsmässiga trycket för att göra trovärdigt att det ekonomiska haveri som kommer beror verkligen på att sjukdomen har ställt till det här, nedstängningen av de här grejerna. Det var nödvändigt för, på grund av den här svåra sjukdomens möjliga spridning och stänga ner allting och så vidare. Det beror inte alls på att systemet är skuldmättat och att räntekostnaderna är ohanterliga. Det är vad vi ska tro alltså. Men vi kan väl säga så här att i varje ekonomisk rapport nu så finns räntekostnaderna kvar trots allt. Det är konstigt. Men om man tänkte så här, de de ville rädda företagen då hade man ju minskat skattetrycket och dessutom minskat räntebetalningskraven från statens sida. Man har det så att säga drivit fram det. Gör man det då? Och varför gör man inte det då? då? Mån tro. Vad kan det möjligen bero på? Ja, det kan man ju fråga sig som sagt. Och eh, det är väl så att det största bedrägeriet människan drabbas av är från sina egna åsikter, alltså sina egna föreställningar om verkligheten. Och som sagt, skatteanstånden de dröjer månader och Baylan ställs mot väggen. Ja, vad ska vi säga? Vi behöver ju inte säga liksom. Ja, det är ja, så ska vi säga, genom covid-10 åtgärder för att dölja att man har medverkat till att upprätthålla ett ovillkorligt döds dödsdömt valutafinansiellt system på grund av skuldmätnad som havererar ekonomin. Det är, man kan ju skriva det på lite olika sätt sådär, men man behöver i alla fall inte mer än Ja, ett par rader. Mer är det inte. Det är inte sådär mycket. Och nu är vi framme där. Nu är det bara det man behöver förstå. Så ser man i princip allting annat grundar sig på för någonting. Och eh, Lillmåge, han har ju varit ett känt moraliskt märke, om vi säger som så då. Nu har han då sprungit runt på köpcentrarna. och som jag sa från början här, det är Ja, men det är ju vad det är nu liksom. De gör ju det här med flit. Det måste vara så. Det är stackel på alltså. Och någon drar åt. Och datumet för det säga, påtagandet av det här stacklet. blir ju då egentligen den 10 november 2019. Där tappade Ri Eriksson rätten mm. över, mm. över telefonavlyssningen. Eller i vart fall så kan någon se vad de håller på med. Och Naturligtvis är det som liksom så att man behöver ju bara säga att nu är vi inne här i det här systemet och vi tänker kolla vad ni håller på med. Och de kan inte säga nej därför att de har fått så fint erbjudande. Så det kan de inte neka till. Det är bara att säga ja. Och det här spelas ut då naturligtvis som vi har sagt att Kina kommer att skylla på Sverige efter att ha blivit beskyllda av USA. Det vill säga, den djupa staten i USA måste tvättas ur. Den djupa staten i Kina kan inte tvättas ur utan att den djupa staten i USA har tvättats ur. Och så vidare. Och kedjorna här emellan det är alltså sådana här som Jack Ma och Neil Chen. Kopplade till Nasdaq som kontrolleras av Regericsson, men i alla fall Investor. Då. Och Ja, vad ska man säga? Dagens Industri de försöker till och med, med på den varianten att faktiskt så har inte Investor så stort eller familjen Wallenberg så stort inflytande över SEB. Ja, jag vet inte. Hur som helst, Svetsis eller Svetsloppan eller ja, vad ska man säga? Svettlusan Han eh, valsar runt i gallerian i julhandeln då. Han skulle köpa reservdelar till det <laughs> är rakapparaten. han är lite sådär macho som jag. Alltså. Som rakar som med slöa ibland, Men det är mycket bättre idag. <laughs> ja, hur som helst. Det är, det är ju vad det är våra. Och sen kommer då Bergqvist då. Han är ju faktiskt ett riktigt sån här... Det är ett riktigt jävla stolpskott. Och han ser ju ut som en... Ja, jag vet inte. Ett utmärglat beaffra barn liksom. Från när man var liten numera. Och ja... Vi tar det väl igen då och systemet måste havereras av en på ett tredje sätt alltså. Systemet måste havereras av en, op en opinionsbildningsmässig trovärdig anledning för att dölja att det skulle havererat på sin inneboende mekaniska grund, tillväxtkravets evigt växande finansiella belastning. Ja, jag vet inte hur många som, jag har ju kanske sagt det där, några, många tusen gånger, i alla fall genom alla år sådär. Så, där. så det, jag vet inte, men jag får väl nöta på. Det brukar ju vara så liksom. Och eh, ibland så går det mycket snabbare än man tror. Nu går det oftare mycket snabbare än vad jag trodde det skulle göra. Det är faktiskt skillnaden. <hör> ja, och eh, Jimmy Åkesson han undrar varför den svenska regeringen står och ser på när amerikanska teknikjättar censurerar det svenska politiska samtalet? Ja, det kan man ju fråga sig. Är det så att Jimmy inte förstår då vem det är som håller i tyglarna? Det tror jag inte. Det tror jag han förstår mycket väl. Han kanske inte känner till att eh, Investor existerar. Han kanske inte känner till att Ericsson står under tillsyn eller kontroll av det amerikanska justitiedepartementet. Det tror vi nog att han tror, ja. Han kanske inte känner till att Alibaba, som är ett ganska så stort företag, ja, lite större än Sverigedemokraterna i alla fall, att en av grundarna där heter Josef Zay och jobbade på Investor tidigare efter att han hade börjat jobba på Sully är möjligt, alltså Det är möjligt att Jimmy inte kan de här sakerna alls och ingen i hans omgivning heller. Det ska vi inte hålla för uteslutet, men vi håller det inte för troligt att det är på det viset. Det kan vi ju säga. Men och i alla fall vilket än så är gällande fall så är det ju inte särskilt lämpligt att det är på det viset. Det blir bara bättre naturligtvis. Det har... I Sundsvall kommit ja det kan man ju säga faktiskt, jag har försiggått, det har gjort. Det är inte bara i Lissabon det finns på flickorna utan det finns lite här och var skulle man väl kunna säga. Jag är alltid lika förvånad över hur, så att säga, alltså hur uppenbart saker blir när man förstår de kringliggande styrande parametrarna. Det, det är faktiskt lite lustigt. Sådär. Och i det här fallet med Sundsvall då, så har man då ett... Det är en mutärva då och det är inte den enda mutärvan i Sundsvall. Det var väl så en gång i tiden att man till och med, ja, i andra sammanhang då kallade centrallagret för Stordomus stordom, av någon anledning. Så där. Eller som man i ja, nämnde Berg och så fanns det under förvaltare då, då fanns det så där, var enhetspris på allting man ville ha ut där som privatperson. Då, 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 man jobbade och officeras så alltså, Var det enhetspris så fick man ett halvt kilo kaffe då. Och det var ju liksom hela grejen. <laughs> och gav man ett halvt kilo kaffe då kunde man kvittera ut vad fan som helst då, liksom, utan beställningar. Och kom man med en femliters dunk med hembränt då fick man nycklarna till förrådet helt enkelt. Det var ju på den nivån alltså. Och eh, den här institutionaliserade korruptionen den har ju liksom varit ganska vitt förgrenad i den svenska statsförvaltningen. Förvaltningen om man uttrycker sig lite hovsamt så här, det fanns en sån där berömd ja, dansk, typ, småländsk typ då. Han, förvaltare på förråd och han tyckte ju oftast om att vi har att men ni får inte för det har vi inget kvar. Mycket sådär, man skulle ha övningar så det var jättepraktiskt. Sådär. så fick man lära sig att det, det var kaffe som gällde om man skulle ut grejer och övningar helt enkelt. Annars blev det ingenting. Ja och det här fräter häpnadsväckande på förtroendet för de allmänna systemen har den här professorn nu kommit fram till. Och, och Man undrar ju lite nervöst sådär ett <tryck> Hans avhandlingar innehåller de samma högkvalit högkvalitativa slutsatser också eller? Har han kommit på något? Jag vet inte, men man blir ju orolig alltså när en professor då <går> i sin kraftstaga kommer fram till de här slutsatserna och tycker det är någonting som han måste meddela om världen. Det är ju lite speciellt. Det känns som att det här är nog mer en fråga om man vill meddela om världen att det faktiskt inte är så bra på alla håll, inklusive hos professorer i förekommande fall. Det, det kan vi nog tänka lite på <laughs> faktiskt, det är lite halvdumt det där. Det måste vi nog säga och som sagt, i USA finns ju också Alibaba och eh, det är, nu har man då haft ganska så kraftiga kurssvängningar och efter det här så att säga, företaget liksom omsätter ganska mycket pengar och så där och har ett mycket anställda och sådana här grejer, sådana här e-handelsföretag också. Och Teknikjätte också då och eh, Ja, den, den finns ju på New york då och eh, då blir det ju massa konsekvenser i den ändan då, då. Och det är naturligtvis någonting man har tagit hänsyn till när man har startat de här utredningarna och, och så vidare. Därför att det ska täppas till alla möjliga utvägar nu. Och det kommer inte att bli bra för Ree det kommer att bli riktigt dåligt. Helt säkert är det på så vis. Och eh, ja, Annie Lööf, hon tycker ju att, Annie, att George Soros är en stark och modig figur eller person som gör mycket gott. Ja, men det, Man får ju säga det alltså. Det ska i alla fall vara yttrandefrihet, eller sägs i alla fall. Och eh, ja, det är som det är med den saken och det är på den nivån som den politiska adeln har hållit till. Nu är det slut med det helt enkelt. Nu är stacklet på och de börjar flåsa ansträngt. Kort sagt. Och det är så att Joe Biden, den icke tillträdande men ändå okej okay då, tillträdande presidenten. här har ju massa problem alltså och ett av problemen tycker han är då att man inte får tillräcklig information från Chris Miller på Pentagon som är då ditsatt för att göra helt andra saker än vad försvarsministrar normalt sett brukar göra. Och han gör det han ska göra och han talar inte om för någon annan vad han, ska, vad han gör heller i någon sån omfattning och det är ju ganska bra i det här läget. Därför att nu är det ju jättekänsligt då därför att den djupa staten har ju liksom gått in i det här slutskedet då på en ren bluff. Så är det också. Man kör en bluff rakt igenom och nu ska man så att säga försöka rädda den bluffen från syn. Att bli synad alltså. Och det kommer inte att lyckas eftersom man redan innan visste att de skulle köra den här bluffen. Det var inte så att man inte visste att Hunter Bidens dator innehöll det den gjorde, att det fanns kommunikation med House of Sweden, det visste man om. Man visste om kopplingarna till Burisma, man visste om kopplingarna till det kinesiska energibolaget, nu med numera salig hädangånget, och dess kopplingar till Rosatom och de här grejerna, hur de förhöll sig till och de fanns beskrivna i Clintons e-mails. Det visste man ju om, alltså hela tiden har man vetat det här. Det har ju hela tiden handlat om att snitsla banan för att komma dit opinionsbildningsmässigt så krattar man ner sen i det här. Alltså skapa det opinionsbildningsmässiga klimat där de här argumenten som man kommer med kan vinna gehör hos allmänheten. Det är ju så spelet har lagts upp och så måste det ju vara. Och eh, Biden, han är ju rolig på det viset och vi, som sagt, vi stänger inte alls dörren för att han faktiskt gör det han måste göra. För att det ska bli som det ska bli. För Donald Trump. Och eh, oaktat hur det är så ja, tycker han då att eh, Hans team har funnit att byråer kritiska för vår säkerhet har drabbats av enorma skador under president Donald Trumps tjänstgöringstid. Många av dem har blivit urholkade i personal, kapacitet och moral, sa han. Mm. Allt detta gör det svårare för regeringen att skydda det amerikanska folket, att försvara våra vitala intressen i en värld där hoten ständigt utvecklas och våra motståndare ständigt anpassar sig. Ja, man kan ju kort sagt säga så här att Antingen finns den djupa staten som företeelse eller också gör den inte det. Det är hela frågan man behöver ställa till sig själv. Och då kan man antingen tro sen på Joe Biden eller inte. Det är bara så. Men som sagt, så där uppenbar behöver man ju inte vara. Va? Egentligen, utan det där säger ju bara då att det verkar otroligt att han skulle vara någonting annat än införstådd med det här. Och... Eh, Naturligtvis trycker Donald Trump på ännu hårdare med de här så att säga, amerikanska investeringar i kinesiska firmer. De här firmerna är sådana här firmer som då finns på Nasdaq och på New York-börsen och som inte sällan så att säga, från kinesiskt håll ägs och kontrolleras av här, sådana här marionettfigurer som Jack Ma och Neil Shen. För att ta några stycken, det finns ett, an ett antal till naturligtvis. Men de här är oerhört rika alltså. Det här är då ja, vad, vi, vad vi ska kalla det för då. Så det gamla reminiscenser från mothandelsparterna till de ostindiska kompanierna. Alltså. Triader och sånt här. Och eller vita draken heter ju också då. Men det är i alla fall i grund och botten är det samma sak. Och då är det så de gamla ostindiska kompanierna som ligger till grund för den här. De här strukturernas etablering i Kina, men det är ju jättegammalt alltså. Jätte, jättegammalt. Så ja, och metoden har ju varit härsken och söndring där också och så har man knackat ner befolkningen för säkerhets skull då. I det där och så tjänar man en hacka på det också, att få dem passiviserade. Och eh, ja, i Ryssland börjar man trumma på då och man tar upp, eller det tas upp nu den här jokos historien och med Mikhail Khodorkovsky och hans, så so ja, vad ska man säga, det är ju världsklass helt enkelt. Det kommer inte ryssarna gå med på. Man håller grundstumt på moral etik och på att det ryska samhället ska gå före några jävla oligarker. Så, om man säger så och eh, om man nu läser svenska medier så är ju Romal oligarkerna, det är ju Putins kompisar som har gjort honom till världens rikaste man. man då, och En sån som säger sånt och det är Bill Browder och han får naturligtvis mycket utrymme i svensk press och i Svenska Dagbladet och så vidare. Men det är ju i verkligheten på det viset att de här människorna har ju inte flyttat sina förmögenheter ut ur Ryssland för att Vladimir Putin och Kreml ska komma åt dem. Och, och egentligen borde alla förstå det, liksom, att det här är ju, det är ju samma sak som är Jack Ma och Nilschen känner de här. Det är ju liksom tvärtom i förhållande till vad svenska medier vill göra gällande. Varför skulle de flytta alla tillgångarna? För? Och hur kommer det sig att det kan växa fram privata monopol i hårda kommunistiska diktaturer? Hur kommer det sig egentligen? Upptäckte de aldrig det, att de var på G liksom? Konstigt, men i alla fall. Det är ett antal ryska oligarker som nu sover lite sämre och det är de väl väl förunnat då, som det är. Och eh, i England så måste man ju ta fram självständigheten för första gången på Ja, om vi ska säga som så. 120 20 30 år sådär. Det här har ju naturligtvis, eller jag kan vi säga så här då, 100, sen sedan 1913 kan vi väl säga då så. Nu måste man faktiskt ta tag i det här lite grann. Och det innebär att man måste bryta med EU och man måste bryta med USA. England måste lära sig att stå på egna ben i så mått. Då. för om det nu ens kan anses vara möjligt med avseende på den produktiva eller förädlande förmåga som England faktiskt besitter eller faktiskt inte besitter. Så, men det är ju som sagt engelsmännens eget problem och vi får utgå ifrån att det förstår Boris Johnson faktiskt. Och det är naturligtvis lätt hänt att det spårar ur nu om någon vill att det ska spåra ur. Och som sagt, det ska man inte glömma bort vad Margot Wallström sa. Vi förlåter er aldrig. Och det är som sagt imorgon natt på nyårsafton så är det dags. Då är det dags för Brexit och eh, Ericssons eller regeringssons eller Eriksons, inflytande i England är enormt stort. Och det kommer vi tillbaka till när det gäller underrättelsetjänsterna och herr Philbys göranden och låtande i det här och hur underrättelsetjänsterna hela tiden har varit en, så att säga, ett verktyg för den djupa staten i det här och den som har kontrollerat avlyssningen eller suttit på informationsflödeskontrollen har naturligtvis varit enormt mäktig i de sammanhangen och har ju inte arbetat för att minska sitt inflytande ska väl tilläggas också. Det är ju bara så. Och... Eh... Man drar ju på naturligtvis från engelsk sida då. Man får göra som Sverige, man får flagga upp för faran och det är Putin naturligtvis. Oh, han är, dels har han elaka ögon och eh, ja dels är han världens rikaste då, fast han har inte gömt pengarna utomlands som de andra har gjort av någon jävla anledning då. Men hur som helst så, ja en eh, dödlig supervirus ebola som eh, har läckt ut att han ska försöka sprida i västvärlden då. och ja Det är nivån alltså. Man kan tänka sig att det kan bli larvigare, men knappast nu ändå. Det får vara någon måtta tycker man ju. Och eh, som sagt, Donald Trump, han står på med sitt twittrande i fråga om eh, valverksamheten och det har försvunnit en och annan liten röst, höll jag på att säga, men det har det ju inte gjort, utan det har tillkommit en och annan liten röst. och ett Ja, ett par stycken mer än vad som var möjligt faktiskt röstade. Det är fantastiskt. Alltså, ett par hundratusen dessutom. Sådär. Och det som vi har sagt eller sa tidigare då att det här handla, kommer ju handla någonstans om, om de här elektorerna och... Så, eller så, som jag sa nyss, så här att de spelar en bluff och nu gäller det att, till varje pris att förhindra syn. här va? Och... Eh, men det, det är ju liksom inte sådär... Och sen vill de lägga ihop leken och sen har vi spelat över. Men så blir det ju inte den här gången eftersom det är ju inte bara några stycken som tycker att det här är ju helt makalöst. Hela skiten med val är ju meningslöst nu. Jag menar alla fattar ju att alla val som har datorer inblandade och rösträkning är utsatta för manipulation, punkt slut. Att det är, när det står så här i Svenska Dagbladet, kan man inte ens lita på val längre. Så långt konspirationsteorierna har konspirationsteorierna gått. Ja, nej, precis. Då känns det bra faktiskt att vara konspirationismens härförare, det kan jag meddela. Och eh, hej Kent Werner liksom. Vi eh, kommer att få se det här och det handlar ju Igen då om att de här människorna måste stå upp för bluffen nu också. Och då gäller det att de har tänkt igenom precis allt. Och det är inget trovärdigt att de kan så att säga, åstadkomma det fascistoida klimat där inte den här informationen kommer att bli helt omöjlig att kontrollera till slut. Det finns bara inte alltså. Det är inte en chans. Och Det är vad de måste göra och det kommer de inte kunna göra. Och Därmed så är det också färdigt hur det här måste gå. Naturligtvis så gör Mike Pompeo, som den mycket skicklige hantverkare i lögn och bedrägerier han måste anses vara, han gör ett bra utspel. Han anklagar Kina för att ljuga om coronavirus och vill ha ut journalerna från Wuhan. Och det är väl ett tillfälle gott, så gott som någon att då kanske för Kinas del tala om hur de ser på saken. Och hur de har läst de här journalernas innehåll och vilka tolkningar de har gjort och vilka slutsatser de har kommit fram till. Och då kan man ju säga så här att ja, den senaste tiden svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas anläggande. Det kunde man ju säga då, som sagt i Sverige. Och ja, och dessutom är det samma svenskar som ägnar sig åt valinterferenser i det amerikanska presidentvalet. Inte minst genom sina kinesiska proxys och alla andra olika verksamheter som USA anklagar Kina för att bedriva. Som till exempel stöld av immateriell egendom. Till exempel. Det måste väl ändå vara så att det är en fördel att ha Telekom infrastrukturell kontroll om man ska hålla på med den typen av hantering. och Dessutom, om man skyltar med på sin hemsida att man förfogar över så stor mängd patent. Ja, då är det ju vad det är helt enkelt. Och sen kan man hålla på och utveckla det här som vanligt i alla möjliga riktningar. Och vi ställer en fråga igen då till publiken. och vad var det för laboratorium egentligen som Investor flög hem från? Den slutna och hårda diktaturen som man satte upp på Karolinska. Vad var det där egentligen för någonting? Och så åkte Guldbron förbi i bakgrunden. Var man tvungen att skriva ordentligt i om i den här artikeln. Det var konstigt. Utan tillstånd gjorde man det här också. Ja, hade man inte tillstånd från myndigheterna så hade man kanske inte från kinesiska myndigheter heller. kanske man inte behövde ens i den hårda, slutna diktaturen. Vad vet vi? Helt enkelt. Det är, kommer då sådana här dumheter som, ja, ja, vad ska man säga? Att Wallenberg är små ägare och så vidare och eh, nu måste populistiska politiker börja arbeta för Sveriges bästa och eh, Ja, då blir det comeback för bankerna och bästa. Vi ska leva och banker. Ja, kan man säga. Det är ju intressant. Varför kan inte alla jobba på bank då i en ekonomi? Hur, vad beror det här på? Glömde man det på det? Nej, det gjorde man inte. Man vet mycket väl sådär och man skriver bort sig nu med flit. DI har stackel på sig. Och det är draget ett snäpp hårdare än på många andra ställen. Uppenbarligen. Det är så jävla dumt att man häpnar helt enkelt. Men, men, det behövs tydligen och när det gäller då valet i USA, för att gå tillbaka till det här igen då, då så är det ju så att det har nobbats en massa saker. Och det visar sig att det då finns en massa olika familjekopplingar mellan rösträknare och domare som har nobbat omräkningar och så vidare. och så vidare, och så vidare. Så, Till och med var syskon och sånt där. Så att det är precis som vanligt. Och efterhand som tiden går så kommer det här uppdagas allt mera i ljuset av verkligheten och då ska de här människorna som ska så där, upprätthålla bluffen. Ja, det blir en del att stå ut med helt enkelt. Det befolkningsmässiga föraktet kan bli svårt att hantera helt enkelt till slut. För förr eller senare kommer en dumskalle. Så är det också. Så är det också helt säkert. Och det är kanske inte så där jävla roligt. Det är väl säkert. Och eh, ja, Navalny är nu så att säga inte lika gott ansedd i Kreml. Nu skruvar man åt där och det innebär att man så att säga skruvar åt på den omgivande kontaktsida han har, det kontaktnät han har då, Carl Bildt och George Soros och så vidare. Och eh, ja, vad det innebär, det lär vi strax bli varse. Men nu är han så att säga, nu är det nya anklagelser om att han har hållit på och använt pengar i de här insamlingarna han har gjort till annat än vad han har sagt att han ska göra. Och det är kanske inte sådär jättebra. Det är väl inte sådär fint kanske. I Norge har man då kommit på att några atom var de som såg till att Israel fick atomvapen som en del i skapandet av det kalla kriget och terrorbalansen i Mellanöstern då. Israel mot arabvärlden. Att inte det skulle liksom, det måste finnas ett starkt avhållande argument till att inte arabvärlden var ju processen kort. Med Israel som är så litet och ja. Och, och då har de då i skuggan av det här kunnat ha en rätt så tafflig armé och man har ju så att säga odlat myten om den förträffliga underrättelsetjänsten och allt vad det är då. Och Också IDFs, ja, bla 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 liksom. Hur som helst, det var ju en en samverkansgrej där med Tryggveli och eh, de som ingick i skapandet av FN. Och eh, ja, vi vet ju ungefär hur Sverige haft inflytande i de här sakerna. Och man kan ju säga att eh, det här med Kongsberg och ja, Noratom och Norsk Hydro och sådana här grejer, det var ingenting som gick då de här svenska finansintressernas eller ja, det var ju liksom hemma banan då. Grannlandet också. Alltså. Ja, ja, man behöver inte leta skit länge om man säger som så. Då, för att komma till fast mark i den delen. Trig har väl uttalat sig här då tycker tycker att det här är det här med. Ja, brott mot vallagarna det är inte bara brott mot vallagarna utan det är förräderi och det är som sagt vi är intresserade av vem som ska göra vad i vad som nu kommer. Och eh, han kommer väl så att säga inte ut på banan För dess att det här så att säga, krutröken från, eller krut, dammet från den här valprocessen är lite mer stillat också. Så att säga. De processerna ska ta sin början. Det ska ju så att säga ske under ordnade former. Det ska man ju också tänka på. Varför han inte är ute och springer i opinionsbildningssammanhang. Det är jättedåligt för Sverige det här med att Kina sitter och pekar nu. Allt upp, mer öppet. Det kommer inte bli sluta bra helt enkelt. Och nu var det Kanarieöarna som Daniel Eliasson flög då. Och det var ju förärligt för alla. Och ja, det är... The wire som allting handlar om, alltså kontrollen över telekominfrastrukturen, Det är begreppet alltså. Att hålla reda på i de här sammanhangen, det vill säga och och när svenska, svensk tv eller Sveriges Television går ut och säger att ny tydlig ökning, fler vill ta vaccin mot covid-19. Då vet man alltså att det finns ett behov av sådana opinionsbildningsinsatser och det behovet uppstår av ett upplevt underskott på vilja till att ta covid-vaccin. Det handlar alltså om opinionsbildning i medierna. När de säger att det är fler som vill ta vaccin, ja, då innebär det att det finns ett upplevt underskott på vilja att ta vaccin. Det är vad det här handlar om. Och det kan man ju tycka vad man vill om, men det är ju i alla fall så det är. Och många har svårt liksom att se hur det här ja, ska kunna bli bra, eller vad man ska säga. Så här, och så drar de då, eller rättare sagt, så här, då, kommer det då i, på, i Svenska Dagbladet kommer det så här att så ska vaccinvägrarna fås att ta sprutan. Ja, man kan ju säga så här. Det där är ju ungefär så nära en punktspark som det går att få på den sovande svenska befolkningen som de kvicknar till. Alltså. Den tackar vi mycket, mycket, mycket särskilt för. Alltså. Den där kommer många vakna av. Det finns människor i min ålder som är tveksamma hit och dit. Efter det där så är de garanterat inte tveksamma längre. Det är helt säkert. De har redan förstått att systemet är vad det är. Men de har inte riktigt... Nu från kvitto. Och det är ju... Som sagt, en märklig åtgärd. Men som sagt, det sitter stackel på och de är tvungna. Det finns ingen möjlighet att det här skulle vara så att säga, på något annat vis. Det måste vara så. Och som sagt, det är dags för Filby och eh, kopplingarna på Filby är ju rätt så, vad ska jag säga, omfattande och det handlar om dubbelspioner och så vidare. Det handlar om Stevenson och den här James bond för lagen där och det handlar om Palmedutt och det handlar om bildandet eller skapandet av den kommunistiska rörelsen på olika platser på jorden och ja, det handlar om ryska kommunister och så vidare och det här är ju ett ganska så intrikat nät skulle man kunna säga så här. och När man läser det första gången utan att man kommer ihåg det så kommer man förstå att det... Det är jätteviktigt att känna till där Så Man behöver inte, inte kunna det utan till, bara man vet vad det finns och kan slå upp det igen så om det blir så, så. Men det är jättekopplat till Sverige och det är genom familjen Palme. Och vi har sagt att det här ska komma upp och nu väljer då Ryssland att gå ut med det här stort och England har gjort det här samtidigt alltså. Mm. Vi förlåter er aldrig, var det sagt. Ja. Det är väl inte så där jättemycket att be för längre faktiskt. Det är som det är och det kommer att bli Tjurigt. och det blir ju inte bättre det här med BBC och Red B och de här grejerna. Och Smash visste ju, James bond och riktiga Smash visste också att inget utrikesdepartement klarar sig utan en underrättelsetjänst som är beroende av en telekominfrastruktur. infrastruktur Det gällde ju redan då och som sagt det har vi gått igenom på föreläsningar och i texter under ganska lång tid. För att göra Socialdemokraterna lite sällskap så här i blåsväder så kommer Janko Saboni och springer ut och handlar hon också. Men verkligheten är väl den att hela den politiska adeln har samma otrevliga strypkoppel på sig, eller stackel då. Det taggar inåt på halsbandet alltså. Och eh, ja, det är en tråkig historia. Det här UBS, alltså Warburg, som har finansierat köpet av Dominion. Det är ju som det är naturligtvis. Det kinesiska då bolaget, kinesiska, om det är Hongkong-registrerat eller om det var Shanghai, det kommer jag inte ihåg, men i alla fall. Det är UBS-företaget då, UBS Securities. Du säger bara vad du säger, du säger ingenting annat. Det är klart att det inte det skulle se dumt ut om Investor stod själva på det där. Det här måste ju ske genom, genom ombud, genom proxy alltså. Det är som vilket proxykrig som helst alltså. Man skaffar sig ett gäng talibaner eller lite al och såna här grejer. Skickar ner några instruktörer. Ja, så de åtminstone vet vad som är fram och bak på den farliga änden på geväret liksom. Eller motsvarande. Några mer avancerade vapensystem kan det inte bli fråga om för det är långa utbildningar. Och så där. Så det, det får bli lite vad det blir. Va? Alltså har man enktare, eller så ska jag säga vapen som går att hantera kan man väl ta det. Man tar vad som går, som Cajsa sa. Och det är bara helt enkelt som det är. Det kommer aldrig att bli annorlunda i den delen. De alltså, Härsken och söndring och verka utan att synas. Det bygger på de här grejerna. Och det kommer inte bli annorlunda, helt säkert. Ja, och eh, Ryssland då svartlistar tyska underrättelsetjänstmänniskor. Då då, och eh, ja, vad ska vi säga om det? Då De lyckades vi med konststycket att svartlista några andra också. Ryssland införde sedan reseförbud mot EU-tjänstemän, i synnerhet Frankrike, Tyskland och Sverige. Med tanke på att dessa ledde vägen för att förbjuda minst sex ryska tjänstemän på hög nivå från att komma in i EU. I Sveriges fall laboratoriet som testade material relaterat till Navalnyfallet. finns fallet Frankrike och Tyskland har lett vägen för att få EU-straffåtgärder införda i Ryssland. Jaha, det kan vi ju säga då. Ja, det pekar ju på Umeå i alla fall, så säkert det. Det är i alla fall. Där har det funnits folk. Och med det att det pekar på tyska underrättelsetjänstmänniskor så kan vi säga så här. Det pekar nog på en del andra underrättelsetjänstfunktioner också. Det behöver inte vara människor i det här fallet. Faktiskt. Men ja, vi vet väl ungefär då. då. När det gäller Förenade Arabemiraten så är det identifierat som ett, en hubb då eller så en kärnknutpunkt då som Krylbo. Och det låter inte så trendigt att säga Krylbo men skitsamma. Vi förkörde, Vi det. Gillade, gillade familjen Tuff-Tuff när vi var små helt enkelt. Och det här har vi gått igenom angående Venezuelas roll i det här med oljehanteringen och vad egentligen Nynes betyder i de sammanhangen för Venezuela. Och Man kan väl säga så här att när det amerikanska utrikesdepartementet säger så här att specifikt på UAE-registrerade företag som bedriver transport av venezolansk olja och säger att de är fullt medvetna om att många skalbolag används av olika enheter. Det, står, det som står bakom skalbolag skulle inte vara klokt att betrakta sig som skyddade från sanktioner, säger uttalat. Och förmodligen är det inte det liksom någon vänskapsinvit alltså. Det tror vi inte på, utan det kommer nog att bli tråkigt värre för de som är inblandade bakom det här. Vilka det är har vi naturligtvis ingen som helst aning om. Och ja, att Mike Pence inte vill gå med på Gommers förslag att ge honom obegränsade befogenheter är naturligtvis mycket klädsamt och klokt dessutom. Han har vicepresidentiella befogenheter redan nu och ska inte se ut som att han inte springer i så att säga polariseringskulissen i någon stor utsträckning. Han är ju helt rätt i att göra så där. Han har redan nu de befogenheter han behöver om man ska göra det. Vilket kanske inte verkar helt otroligt. Men det återstår att se hur man har valt att spela ut det här spelet. Det finns väl ytterligare några saker som man inte talar om gissar jag. Det verkar i alla fall inte otroligt. Som sagt, det är ganska så onödigt att spela ut korten i fel ordning. Det går som sagt många fattiga barn på Londons gator som en följd av det att man inte spelar trumf i tid alltså. Man spelar i otid. Jack Ma har förlorat 11 miljarder dollar på Kina-ingreppen säger man här. Nu är det synd om Jack Ma. Ja, jag vet inte jag. Har man råd att förlora 11 miljarder dollar utan att borta från jordens yta? Då har man ju det naturligtvis. Och eh, ja. Alibaba, där sitter ju Börje Ekholm som oberoende direktör. Bara det. Hur många sådana finns det på jordklotet? Oberoende direktör Men man kan ju säga så det är alltså inte så skitsvårt att få klart för sig vad det här egentligen handlar om. Och EU närmar sig Kina. En käftsmäll mot Bidens ambitioner säger då Dagens Industri idag. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Det är riktigt tråkigt för Biden att han har så att säga, haft kopplingar till ja, House of Sweden och där finns det för detta kinesiska energibolag och, eh, som har kopplingar till Rosatom då och sen finns det kopplingar till Clintons e-mail. Ja. Det är vad det är. Det kommer ju inte bli så där skitbra kanske, inte ens för Joe Biden. Och Det kan man ju förstå att han förstod ganska tidigt. Eller han måste ha haft någon strategisk rådgivning som kunde tala om för honom det. Alltså. Och Det är ju bara någonting som rullar lite lutar som allting annat. Det är, kommer att bli som det blir för EU. Det kommer att bli som det blir för NATO. Det kommer att bli som det blir för Israel i sin nuvarande teokratiska form helt säkert. Och med det kommer ju så en del andra frågor upp i de sammanhangen också, såklart, som så följer på det där. Brexit är undertecknat, flygs till London. Det är sådana tider nu. Det är mycket som går mot sin upplysning och det är lite häftigt att vi är med och det är häftigt att ni är med framför allt. Det är det som är den stora grejen i de här sammanhangen. Och eh, vi är på, så att säga, uppe på upploppet nu helt enkelt och då börjar det städas naturligtvis. Det smäller i Adens flygplats alltså, Adenviken där och det är Jemen alltså. Och det måste städas nu. Det är helt säkert. Nu kommer det att flamma upp ännu lite mer som vi har sagt länge nu att det är vad det blir. Det blir inga sådana stora de har liksom inte den handlingsfriheten och, alltså, i planeringshorisonten. Den finns inte kvar längre. Så Det, det är bara vad det är. Och eh, här hemma på lite mer vanlig svensk nivå så har Isabella Löwengrip erkänt bluffen. Hon hade inte en och en halv miljon följare. Häpnadsväckande nog på tio miljoner människor. Det är obegripligt. Det kanske var hela Skandinavien kanske. Var, men, men förlåt. Oss. Hon, hon var inte större än Fox News då. Tänka alltså, sig. Vem kunde ha tänkt det? Men nog har vi, vi har ju sådana där sidor som har liksom en enorma mängder människor som är... ja Om man jämför ut ett internationellt perspektiv så... Ja, men hur som helst det där är ju riktigt pinsamt. Men det hade mer klädsamt för Isabella Lövgren om hon hade sagt då istället så Nej, jag har varit för jävla girig helt enkelt. Och försökt sko mig på ganska tokiga sätt va. Och det blev för mycket. Och ja... Jag hoppas jag inte gjort andra allt för illa och jag ber om ursäkt och förlåtelse för det jag förstår varför. Så. Alltså, så att säga, vem som helst som söker förlåt uppriktigt söker förlåt så ska naturligtvis få den, men då får man ju faktiskt förklara vad det handlar om också. Ja, det är ju inte kanske det man kan förvänta sig av svensken i allmänhet sådär alltså. Och eh, som sagt, Magdalena, gift med Richard Friberg som är, har, sitter på Jakob Wallenberg professuren på Handelshögskolan. Hon har varit och åkt skide Hon ska öva för Vasaloppet känns det som. Där man jagar myndighetsinnehavare genom skogen till sin grund alltså. Skämt åsido i alla fall. Det är inte så lätt för Magdalena att hantera den här situationen. Det är helt garanterat. Hon sitter i det ända upp till... Ja, gud vet vad. Men hur som helst, ni ska ha stort tack för det här gångna året och eh, i övermorgon är det ett nytt år. Och eh, som sagt, gör en sista insats. Be era vänner prenumerera på kanalen. Be era vänner om att vi får bidrag på Swish och Patreon inför det som kommer nu. Och eh, fördjupa er på Karl Norberg, Essay. Det är viktigt nu alltså. Nu kommer det, som säger när vi ska mätas i historien, eller enligt historiens mätskalor, vad vi egentligen gjorde för någonting. Det är inte nu det är läge att sätta sig och gnälla över att det är för hit och dit. Det är nu det gäller att resa sig. Det är alltså att vara en vinnare, det handlar om att resa sig. Den som reser sig sist. Den som inte blir liggande. I en bokstavlig mening, eller en bildlig mening. Det är det som gäller. Och med det så tackar väl vi för den här onsdagen och det här året. Och så Får ni ha en riktigt god avslutning på året då. Och så tillönskar vi er ett riktigt gott nytt år.